Igen. Tillbaka i gungstolen igen efter en intressant dag. Har pratat med min mamma lite angående det här med lägenhet fram och tillbaka. Hon är ju inte särskilt pigg på att äga den. Och hon tycker att hon har betalt mycket nu och vill gärna se en lösning. Hon är 85 år och orkar inte riktigt mer här. Hon ser väldigt mycket på TV. Hon tror väldigt mycket på Wallenberg. Och tycker att det är ett bra system. Hon börjar vackla lite grann i vissa frågor nu när hon märker att det kanske inte riktigt stämmer allting de säger på TV. Och de som kommer hit kanske inte får så fruktansvärt mycket pengar i bidrag och sådär. Men ja, vi får fortsätta bearbeta henne och visa på hur illa det är. Jag hoppas ju att nästa månad i alla fall med 5300 från Alfakassan borde ju jag få socialbidrag igen. Och det har ju gått 3 månader sedan min mamma stöttade mig och de tittar väl tillbaka 3 månader. Jag behöver inte sälja lägenheten än. Så att det borde ju fixa sig. Jag har också sökt jobb. Jag till och med gick och hälsade på en person som sökte diskare. 2 diskjobb sökte jag och sen sökte jag ett personlig assistentjobb. Vem vet? Jag har ju ganska bra bakgrund för det. Men som sagt var, med tanke på att jag har varit naken på nätet. Och kan, alltså, det är ju knappast något värre man kan göra. Eller? Men ingen verkar bry sig riktigt och tycker att det är märkligt. Och det är ju lite konstigt att man inte tänker ens hur det har blivit. Tycker jag då. Samband. Hur långt har vi kommit 2017? Och om hon visar sig naken för minderåriga. Via liksom en skärm. Hur många minderåriga killar sitter inte och runkar till tusentals kvinnor idag på porrsajter? Undrar jag. Som skapar problem när de sen ska träffa tjejer. För de får inte upp den. Det är vetenskap. Men det rycker vi liksom på axlarna åt. Eller det tar vi inte upp. Ja, det finns mycket man kan fundera på i det här systemet. Och det är ju som sagt var nästan tvärtom i allting vi behöver göra. För att få rätt sida på det här. Alltså ett mer matriarkalt samhälle där kvinnans sexualitet lyfts fram och upp på bordet är liksom inga konstigheter alls kan jag tycka. De är ingenting att vara rädda för, återigen. Och ett mer holistiskt synsätt så man inte fastnar i en smal, liten box som till exempel vissa läkare ibland kanske gör. De kan ju också vara väldigt hårt styrda utav andra och får förhållningsregler att ha ett visst beteende. Vem vet? Det är mycket bättre att försöka ha någon liksom, perspektiv att jag är psykiskt sjuk. Tänk om jag har rätt? Då blir systemet otroligt hotat. Tänk om det är 300 mantisar bakom mig som kan i olika dimensioner och kan telepati och till och med kanske kan färdas i tiden liksom. Ja, då vet de nog inte riktigt, va? Ja, spännande. Så länge man lever får man se. Och de har ju liksom knutit ihop systemet väldigt bra på alla sätt liksom, just med det här med politiken och på
banksystemet och företagandet. Så det spelar ju ingen roll vad vi röstar ju. Återigen. Det är ju det. Och så innovationer, konkurrens. Det är liksom inte den bästa idén vinner platta organisationer, trots att vi vet att det är bättre. Alltså, science overall, återigen. Det har ingenting med någon psykisk sjukdom eller så att göra, utan det är bara sunt förnuft. Lite logik. Nyligen har jag fått lite telepatisk hjälp. Kan det ju vara. Men som sagt var, jag kan ju inte känna det. Eftersom det är så många steg i det här. Om man läser min blogg hela vägen. Titta på alla filmer där till. Om man tittar på mina storbildspresentationer med blädderblock. Så verkar det ju faktiskt ganska bra. Nu ska vi äta här, jag och Milton. I kvällssolens glans. Sen kanske jag ska försöka prata lite på engelska. Jag vet inte hur jag ska beskriva det här på engelska. Men som sagt, världen måste ju veta hur systemet fungerar på Gotland. Precis som överallt annars. För det är ju samma system.